Så. Så. Ja, den här är inte så jättebra den här kameran heller, men jag kommer fixa det sen. Och så. Ja. Men jag ska ta en andra också. Den här. Så jag kollar liksom min spegel här som jag har. Så. Så jag kommer göra videos och sånt. Men jag har sagt det uppe på vad ni vill se mina videos. Så. Jag tror att det kommer synas sen. Jag tar bort den. Nu tar jag mina ögon. Då har jag en... Vad är det nu då? Nej. Den här. Så tar vi ögonen här. Så har jag den här. Har jag bara för ögonen. Så sen gör man bara så här. Typ hela här. Så här igen. Jag tar alltid två gånger med den här på här, ögonen här. Och så. Ta bort den. Typ så. Ta ner den här. Och sen igen. Jag vet inte om det här är puder, men jag tror att det är puder. Så tar man bara så här. Så här. Så. Kommer bort den. Och nu kommer jag bli lite highlighter, lite brås. Så. Den här för pudret. Den här har jag för kinden. Om man säger så. Så man bara så. Så man bara så.
Typ så. Tar man den här. Den. Tar man den typ bara lite så. Lite knasigt ljus. Men det är så här typ. Men det ser ju ifall vad jag använder. Och det är viktigare. Nu kommer min till min highlighter. Som jag har här. Då har jag den här borsten. Då har jag från NYX. Och jag tar alltid den tar jag. Så jag vet inte hur bra man kommer se för att som sagt det är någonting med ljuset nu. Så. Oj. Så. Oj. Tar man hela borsten och sen tar man här. Så blir det till att det glänser, det är highlighter. Så här, förlåt, men jag är lite snorig. Så. Ja. Så här blir det. Blir väldigt snyggt. Så. Nu är det. Okay. Nu blir det. Vad ska vi ta nu då? Kanske. Ögonskugga kan vi ta. Men jag vet inte vilket vi ska ta liksom. Vi tar den som. Det är också min sminkväska. Det var fel. Den här. Det är den gör man bara så, sen tar man bara hit. Så vi ser att ni blir lite rosa där. Jag är inte jättebra på att spela in videos, men jag kommer göra det. För jag tycker det är kul. Jag har väntat länge nu. För jag hade. Vissa av er kanske tycker jag är feg och sånt, men jag har inte vågat göra det för att jag inte bara gjort det. Så. Jag tycker om att göra videos. Så. Så. Och nu blir det. Det blir liksom mascara. Så jag har ju den. Jag har så många här så jag vet inte vad jag ska göra. Vi kan ta den här. Den. Och jag tar alltid två gånger. Så man kan göra det här också. Jo. Så.
Jag är lite snuvig. Så en gång till. Snyggt. Typ så här. Typ så här. Ser man den. Och det enda jag ska ha nu, det var på läpparna. Och jag har faktiskt köpt nya som jag har i min lilla fina den här. Nej, inte det. Jag har andra här. De här köpte jag på Mad Lady. Så jag vet inte vilka jag ska ha, så jag kommer ta den här typ rosaaktigt. Ska vi se om det här är bra. Oj. Jag ska kolla i min spegel. Så här. Det är inte den bästa sminken igen. Men så här får ni se. Nu har ni sett vad jag har använt för smink. Jag kanske gör en bättre sminkvideos. Någon senare. Jag vet inte när, men kanske senare. Någon vecka kanske. Så. Och, kan jag få 100 gillningar på den här videon, så jag vet att ni tycker om dem, såna här videos. Och som sagt, om ni, vad ska jag säga mer, om ni vill lära känna, om ni har en video där ni vill lära känna mig.